ambition är ju att förändra haven och sjöarna till en plats som är ljudlös och utan avgaser och utsläpp. Det är väldigt mycket som skiljer Elex från en traditionell båt. Vi är en elbåt, men också sättet hur den är uppbyggd. Du kan se på 500 meters håll att det där är en X-Shore. Och det tog oss väldigt länge att hitta den här distinktiva designen. Och första gången man åker med Elex så blir det den här aha-upplevelsen att är det så här det ska vara att åka båt? Det är klart att det inte ska vara högljutt, att det inte ska vibrera och att det inte ska stinka avgaser. Med oljudet som görs från en förbränningsmotor så stör man ju inte bara de som är uppåt utan de som är neråt. Så hela djurlivet blir stressat. Vi har också tänkt på vilka material och vilka färger vi använder. Någonting som smälter in och mer var en skugga i naturen. Vi var ute med båten och så stod vi ganska nära land. Det kom en älg gåendes ner, ända ner till vattnet och stod och tittade precis på båten. Och det tror jag inte hade hänt om vi hade haft en klassisk förbränningsmotor. Man blir ett med naturen. Ja, man blir ett med naturen. En del som vi har jobbat väldigt hårt med är att ha hårdvara och mjukvara i symbios. Vi ser ju inte det här egentligen som en båt, vi ser det mer som en dator eller som en mobiltelefon. Att allting funkar tillsammans. Sen att ha en motor som ger 460 newtonmeter bara väger 76 kilo. Det motsvarar en förbränningsmotor på 500-600 hästkrafter. Och så lägger du där till att det är tyst, kostar mycket mindre i förbrukning och att du inte har några avgaser. Det är liksom en win-win från alla håll. Det ses på vattnet.